Hallå! En av mina favorit VFM-anekdoter faktiskt. Det var året när vi hade Rob Halford från Judas Priest på VFM. Som är en underbar människa, det är en fantastisk keynote på dagen. Men här står det till utspelar sig på kvällen faktiskt. Och på kvällen hade vi tagit in ett band som spelade bland annat som underhållning. Och det var grymma Emil Gullham och kompani som spelade. Men jag som vanligt och Stefan Burman den här gången fick lite extra feeling på kvällen kan man väl säga. Så vi kände väl att när de bara dra Judas Priest-låtar på scen, då var det dags att resa på sig. Så att jag och Burman går upp på scenen och joinar bandet. Burman spelar elgitarr och jag vet inte riktigt vad jag gör, men jag är i alla fall med där på scenen och känner att det känns gött. Och det som är extra kul med den här sjuka storyn är att det finns videobevis bara sekunderna innan det jag ska berätta nu, som kommer här faktiskt. Okej, videon som ni såg då, den slutar nämligen med att Stefan Burman ska avsluta Living After Midnight. Klockslaget är efter 24.00 givetvis, som sig bör. Och Stefan känner sig som 18, kanske 16, så han hoppar ner från scenen, men benen viker sig. Tänk er då den här bilden framför er. Han ramlar baklänges och slår ner ett mixställ och vid trumpodiet ramlar rakt över en kontrabas som är en special edition som kan man säga, krossas och går av på mitten. Och den kostar ju då över 36 000 kronor. Man brukar säga att alla riktigt bra stories har ett pris. Och där kan man snacka om oförutsedda utgifter. Kanske inte riktigt den man hade med i budgeten så att säga. Ha det gott, så ses vi på VFM framöver. Hej!